Ja, alltså i Sverige så har vi ett par gamla komiker, Hasse och Tage. Och de sa att det är inte speciellt modigt att reta normen. Vi brukar göra det ibland i Sverige och det är lite larvigt. Men de framhöll att om man är i Norge så är det modigt att reta normen. Så det är vad jag tänker göra nu. Jag ska tala illa om en nationalhjälte och en stor norrman, nämligen Thor Heyerdahl. Men eftersom jag är lite feg så kommer jag börja med att tala illa om hans svenska och danska kollegor. Och ni kommer att märka att jag har två svenskar, en dansk och en norrman. Jag har inte med någon finne och det beror inte på att jag är rädd för finnarna utan det beror på att jag förstår inte finska. Så jag kan inte riktigt hitta något bra material om finsk pseudoarkeologi. This is set to shake the foundations of mainstream archaeology. Jonathan Gray, han är en skribent som är väldigt intresserad av far out arkeologi och han håller till på worldmysteries.com. Och det här är hans uppfattning om en av de författare som jag kommer att prata om idag, nämligen Haagensen, dansken. Hör du, så står still, ja. Ja, bra. Och det här är en väldigt vanlig attityd inom det som jag kallar pseudoarkeologi, alltså en pseudovetenskaplig attityd inom arkeologin. Att man försöker hela tiden hitta någonting som kommer att fullständigt krossa allt vi tror idag. Det är liksom det första tecknet på att någonting förmodligen är lite skumt med ett arkeologiskt arbete. Att författaren utlovar fantastiska, väldigt omvälvande resultat. Och jag skulle vilja säga att det mest omvälvande som har hänt inom arkeologin sedan den skapades var kol-14. Alltså en dateringsmetod som var oberoende av vad egentligen föremålet man skulle försöka datera var. Och det mest radikala den ledde till var att vi flyttade på stenåldern 1000 år i absolutkronologin. 1000 år alltså. Så det är liksom baseline för något som är extremt omvälvande inom arkeologin. Så om någon försöker flytta på något mer än 1000 år, då kan man börja misstänka att det här är nog kanske inte riktigt sant. Inom skepticismen så pratar vi väldigt mycket om naturvetenskap och naturvetenskapliga sanningskriterier. Jag pratade med en ingenjör igår och inom ingenjörsvetenskapen så är det här med sanning, det är väl ganska enkelt. Det finns ingen placeboeffekt som avgör om en bro håller för ett tåg eller ej. Det finns ingen placeboeffekt som håller en helikopter i luften om den är felkonstruerad. Så att ingenjörer, de behöver sällan tänka så mycket på vetenskapsteori. Därför att deras problem är inte att räkna ut om de har kommit fram till sanningen eller ej. Deras problem är att komma på en bra idé. Men inom humaniora så fungerar det helt annorlunda därför att där kryllar det utav intressanta idéer. Alltså hypotesgenerering är väldigt enkelt inom humaniora. Det som är svårt är att testa hypoteserna. Och då finns det de som är ganska föraktfulla mot hela fältet och säger att ja, det ni håller på med är inte riktigt vetenskap alls. Utan det är mer som att skriva historiska romaner. Men det håller inte jag med om. Utan jag menar att historiska romaner har sitt värde och befinner sig här och här finns den humanistiska forskningen som måste hålla en väldigt tydlig gräns mot fiktionen för att annars så förlorar vi vårt existensberättigande. Alltså inom arkeologin så är det Occam's Razor, det är källkritik, alltså de grundläggande källkritiska frågorna. Varifrån kommer det här materialet? Vem är det som skriver? Eller vad är det materialet representerar om det är ett stumt material? Och vi kommer fram till kunskaper som är lika vetenskapliga som någonting inom naturvetenskapen. Men det kan vara lite svårare att testa. Och det är kanske lite lättare att ifrågasätta någonting som många humanister tror på. Och därför så tror jag att det finns, jag tror att det är en av anledningarna till att det finns mycket mer pseudoarkeologi och pseudohistoria än pseudobrobygge och pseudohelikopterkonstruktion. Så att jag som humanist så är ju tvungen att tro att arkeologi är en vetenskap. Och det är humanistisk forskning, det har sina egna egenskaper. Man ska också säga det att vi har talat en del om postmodernism igår. Och det där var något som drabbade mitt ämne precis när jag blev doktorand på 90-talet.
En postmodernismen är väldigt mångfacetterad, men en väldigt framträdande aspekt av postmodernismen var att man ifrågasatte sanningsbegreppet. Alltså man hade konstaterat med rationalistiska metoder att forskares resultat påverkades av deras sociala sammanhang. Alltså om min professor tror att någonting inom helikopterkonstruktion är sant, så ökar det sannolikheten för att jag kommer att komma fram till att det är sant i mina arbeten om helikopterkonstruktion. Vad postmodernisterna gjorde var att de drog väldigt extrema slutsatser av detta. De menade att det var inte bara så att det sociala sammanhanget påverkar en forskare. De menade att det sociala sammanhanget skapar hela resultatet. Alltså att, grovt taget, om jag går över gatan och ser en bil komma åkande, så finns den bilen bara i så mått som jag tror på den. Och de av er som läst de gamla psykedeliska författarna minns kanske, jag tror att det var Robert Anton Wilson som sa att reality is that which does not go away when you stop believing in it. Men det här extremrationalistiska sättet att se på forskning som florerade på 90-talet inom arkeologin och andra humanistiska ämnen, det ledde till väldigt kraftiga motsättningar eftersom arkeologin är superkonkret. 95% av alla arkeologer står ute på en åker och gräver upp saker ur marken. Det kan liksom inte bli mer konkret än så. Det är inte enkelt att förstå vad det man gräver upp betyder. Men det finns där och det är väldigt påtagligt. Och därför så ledde det till väldigt hårda konflikter när folk på universiteten som aldrig grävde ute på åkrarna hävdade att arkeologisk kunskap var en social konstruktion. Och sen så är det förstås en återvändsgränd. Det leder förstås till att man kan lägga ner universiteten om allt vi kan göra är att fantisera eller kritisera tidigare forskning. Det där har väl i stort sett dött ut idag. Så att jag hade det lite jobbigt som doktorand, men jag tycker att vi vann in the end i alla fall. Nå, utanför de riktigt flummiga arkeologiska teorierna, de finns egentligen inte inne på universiteten i så stor utsträckning. De finns utanför. Och det här är den främsta av alla svenska pseudoarkeologer. Vad fan är det där? Ja, ni ser honom upp till vänster. Uppe till vänster ser ni Bob G. Lind. Han håller på att avlägsna snö ifrån en sten utanför Ravlunda i Skåne. Och han anser att den här stenen är en del av ett kalenderobservatorium ifrån bronsåldern. Till höger så ser ni professor emeritus Nils Axel Mörner, som är geolog, en mycket välmeriterad person. Jag ska inte prata så mycket om Mörner eftersom han är geolog. Det får geologerna sköta, tycker jag. Men jag kan nämna att Nils Axel Mörner tror på slagrutor, och alltså önskekvist, och har undervisat i användning av önskekvist på Stockholms universitet på eget initiativ. Han är också klimatförnekare och är en av de få som hävdar att strandlinjen på Maldiverna inte har flyttat sig. Och till sist så har Nils Axel Mörner egentligen bara samarbetat med en enda arkeologisk författare i Sverige, nämligen Bob G. Lind, som är den knasigaste av oss allihop. Det var Mörner det. Bob Lind, han är en fantastisk person. Om man ska ta hans historia, så enligt egen utsago så har han varit stridspilot i USA. Det är lite svårt att kolla, men när han dyker upp liksom i svenska källor så är han popsångare på 70-talet. Och han släpper popsinglar. Jag tror att hans mest älskade låt är Dröm men ändå verklighet. Och det här kan stå som en rubrik till hela hans verksamhet. Därför att Bob Lind, han är he's all about dröm men ändå verklighet. Han är verksam som homeopat, Bob. Och hur det går med den businessen vet jag inte riktigt, därför att han ägnar enormt mycket tid åt att kampa på en av Sveriges mest kända fornlämningsplatser. Alltså, i sydligaste Sverige, nära den lilla staden Ystad, så finns det en stor skeppsättning. En skeppsättning är ett skepp gjort av resta stenar. Ni kanske vet hur ett vikingaskepp var konstruerat, att det är spanten så här som håller konstruktionen utspänd. Och
Man kan säga att en sån här skeppsättning har en rest sten i änden på varje spant. Så, här. Så att sedd rakt uppifrån så bildar det som en spetsig elliptisk form. De här är inte så ovanliga. Det som är ovanligt med den utanför Ystad vid Alestena är att den är väldigt välbevarad och den tillhör de större. Den är jättesnygg. Den är verkligen värd ett besök. Men under de senaste så där 15-20 åren så har alla besök på Alestenar haft ett mått av dramatik i sig. Därför att det har funnits två olika uppsättningar med guider. Det har funnits en guide från Ystad kommun eller från Riksantikvarieämbetet som har berättat att det här är förmodligen en gravanläggning, men den är inte utgrävd så vi vet inte riktigt vad som finns under till. Och att den är kol-14 daterad till 600-talet efter Kristus. Alltså det som på norska heter merovingertida, tror jag. Alltså perioden precis före vikingatiden. De här skeppsättningarna är en kategori utav monument. Alltså Alestenar är inte unikt. Och de här uppvisar konsekventa dateringar. De är alltid från 6, 7, 8, 900-talen. Man daterar dem genom att man gräver ett hål under en av stenarna, plockar upp någonting organiskt och kol-14 daterar det. Så det är vad Ystad kommuns guider alltid säger. Men bredvid står Bob med jättestora färgglada skyltar och talar om att det här är ett kalenderobservatorium från bronsåldern. Och han är jätteaggressiv. Så att folk, de springer därifrån i fasa. Och i somras så blev Bob polisanmäld för jag vet inte vilken gång i ordningen för att han hade hotat och trakasserat några tjejer som jobbade åt Ystad kommun. Alltså det har gått rätt långt när kulturchefen i Ystad kommun polisanmäler en författare för att han trakasserar kommunens personal. Och det här har lett till ömsesidiga polisanmälningar. Bland annat så lär Bob ha polisanmält mig. Men det vet jag inte riktigt. Därför att jag fick ett brev från honom. Han skriver till mig ibland. Då sa han så här. Martin, du ska veta att jag har polisanmält dig. Jag tror att du vet varför. Hälsningar. Bob. Och jag vet inte varför. Jag kan gissa. Jag hade i en bisats på min blogg sagt om en kollega att ja, jag hoppas att inte Bob slår ihjäl dig. Det kan vara det som Bob triggade på. Men jag tror att Malmöpolisen kanske inte högprioriterar det här brottet som Bob har anmält. Men Bob, han är intressant för att han har varit så otroligt fokuserad på en enda plats. Det finns ju inga professionella arkeologer som gör på det sättet. Man kan inte ha en karriär där man studerar en enda fornlämning i 15-20 år. Det skulle möjligen vara om man liksom jobbar med en stad. Här har vi en fornlämning som är 50 meter från ena änden till den andra. Där är Bob. Men på senare år så har Bob diversifierat sin verksamhet lite grann. Han har flyttat sig ett par kilometer åt nordost till det här gravfältet som jag visade ett foto av när han står och sopar snö. Det här gravfältet, när man går dit idag så ser man det är en beteshage och det sticker upp lite stenar så här. Om man tittar noga så kan man se att några av stenarna är i cirklar. Det här är någonting som inom yrket kallas ett resta stenargravfält. De här daterar sig från Kristi födelse och några århundraden framåt, kanske 300-talet, 400-talet. När man gräver ut dem så hittar man alltid urnebegravningar med brända ben i. Och de ger alltid konsekventa kol-14 dateringar till den här perioden. Kanske år 50 före Kristus till 400 efter Kristus eller något sånt. Och man kan tydligt se att de här gravfälten har tillkommit ett monument i taget. Så att en del av människorna är begravda med en cirkel av resta stenar, andra är begravda under en enda rest sten, andra kan vara begravda under en platt stensättning utan mindre stenar så här. Så det är en gradvis process där de som begraver den sista personen har ingen aning om vad de första tänkte. Det är ett skriftlöst samhälle. De här på 400-talet som bygger den sista anläggningen har ingen aning om vad människorna på 100-talet före Kristus tänkte när de byggde gravfältet. Bob däremot, han menar att det här är ett kalenderobservatorium från bronsåldern. Och att alla stenarna är utlagda efter precis samma plan. Alltså om man tittar på det här uppifrån så finns det en logik i varenda sten. Och han har döpt om gravfältet också. Ortsborna kallar det här för höga stenarna. Men Bob säger att det heter Heimdalls stenar. Och
Tillsammans med sin kompis Nils Axel så har han en bok på gång. Den har inte kommit ut ännu. Mykenska och fenikiska spår på Österlen. De menar att det här är ett tecken på en högkultur under bronsåldern där man hade tillgång till fantastiska mätmetoder och man var intresserad av exakt tideräkning med astronomiska medel. Vad ska man säga mer? Jo, de har inte blivit polisanmälda här, men de har blivit anmälda till länsstyrelsen för de har grävt utan grävtillstånd, vilket är brottsligt i Sverige. Men ingreppen var så små så att det var inte mycket att göra polissak av. De har lyft på torven sådär. Grejat. Och arkeologen som gick dit och gjorde restaureringen och liksom städade upp efter dem, han skriver i sin rapport att det är tydligt att den som har gjort ingreppet i gravfältet har letat efter stenar efter ett förutbestämt mönster och därför lyft på torven på platser där han väntar sig att det ska finnas stenar. Och så har det liksom inte blivit bingo då på så många av de ställena. Så att det är så Bob arbetar. Och det här tror jag att vi kommer att se flera gånger i det här föredraget. Att vi har sett sen tidigare att pseudoarkeologer väntar sig att omstörta hela fältet. De räknar med att kunna ändra alla förutfattade meningar. De ser det. Det är ett karaktärsdrag. Ett annat är det här att de alltid börjar med modellen och sen så försöker de att hamra i källmaterialet i modellen. Till exempel då som Bob när han letar efter stenar som inte finns. Martin? Ja. Du bad om en spørsmål fra salen. Jeg veldig interessert i den siste boka i den sammenhengen. Ja. Fordi siden du nå i Norge, så roper den til meg, i hvert fall Kjell Åkerlund innflytelse. Ja. Som ikke da i utgangspunktet handler om arkeoastronomi, men derimot fruktbarhetsritualer og skal vi si, en nok så fruktbar fantasi knyttet til et... Jo då, jag känner till Kjell Åkerlund. Den här boken har inte kommit ut ännu, så jag vet inte om de citerar honom. Men det kan mycket väl hända. Fordi han har haft rundturen i Norge i flera runder och sålt den typen ting i många distrikter i Norge. Ja. Och har han varit i Sverige och hur vill det här passa in i Linds intressefält? För det virker inte att överlappa i utgångspunktet. Det ska vi se. Du har rätt i att Bob har inte hållit på så länge med de här internationella kontakterna med mykener och fenikier, utan det är ett nytt kapitel i hans intellektuella biografi. Och Kjell Åkerlund, om han har turnerat i Sverige, det kan jag inte riktigt svara på. Det jag vet är att när svenska arkeologer skriver om pseudoarkeologi så nämner de alltid Åkerlund som ett exempel på att det inte bara är vi som kan, utan det finns duktiga norrmän också. Ja, vad ska vi säga mer om detta? Ja, hans första bok från 89, den handlar ju om New Age-tro, om de många gudarna. Och hans andra bok, Bobs, handlar om crop circles och deras relation till de kosmiska makterna. Men det som gör Bob till en stor kändis i Sverige, som gör att alla svenska arkeologer känner till honom, är att han är otroligt aggressiv. Och... det där har blivit intressant. Det finns en Bob Lind-litteratur när man diskuterar Bob Lind som fenomen. Liksom. Hur ska den officiella kulturmiljövården förhålla sig till folk som inte bara har avvikande åsikter mot den etablerade utan dessutom vill slå folk på käften? Det är ett ganska intressant fall. Och för ett par år sedan så lyckades Riksantikvarieämbetet i sån här postmodernistisk anda göra en deal med Bob och presentera hans minst kontroversiella idéer på stora skyltar tillsammans med den vetenskapligt grundade uppfattningen. Och Bob blev ju överlycklig. Det var stora rubriker i lokaltidningarna att efter en kamp på 15 år så får den ensamme föraktade mannen äntligen rätt. Han hade haft rätt hela tiden. Och de här skyltarna producerades av folk med en filkandig arkeologi som de hade tagit på 80-talet. Och som hade ett uttalat intresse för postmodernistisk teori och relativism och sådär. Så att jag skrev ett elakt svar på det där. Det var väldigt sorgligt alltihopa. Mer sådär subtilt var att en av skyltarna pratar stort och vitt och brett om bronsålderns skeppssymbolik. Men det finns ingenting från bronsåldern på platsen. Utan den enda som tror att skeppet är från bronsåldern är Bob. Ja, nej, det var en sorglig saga. Jag tror vi går vidare nu från Bob. Och... jag hoppas att han inte har polisanmält mig. Vi får se. Det här är lite kul för att nu är vi inne på det akademiska. Lennart Möller. En
mycket dynamisk person. Han är bland annat kommunpolitiker för Folkpartiet, alltså ett liberalt, mycket respekterat parti. Och han är amatörgeolog och han sysslar med datorutbildning. Men vad han framförallt är känd för är att han är professor vid Karolinska institutet. Han håller på med miljömedicin och skriver om hur luftföroreningar påverkar cancerrisker och sånt där. Och att Lennart Möller är professor på Karolinska institutet, som inom parentes sagt tror jag är ett av världens mest prestigefyllda forskningscentra för medicin. Det, att han har den här förankringen är ingenting han gör någon hemlighet av, utan i alla sina trycksaker och på sin webbsajt där han säljer datorutbildning och sådär så presenterar han sig som professor på KI. Så att han har breda intressen, men en genomgående tråd i detta är att han är kristen. Så att han har gett ut antologier om kristen etik. Och, han har en bok om hur man ska närma sig Jesus, antingen om man är en ung människa som söker en väg i tillvaron eller om man har blivit kristen i mer mogen ålder. Liksom. Och han är verksam inom något som heter Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Det är ett ganska märkligt namn idag, men det är en avdelning inom Svenska kyrkan som är väldigt, den är icke-karismatisk. Det är liksom inte tok-kristendom. Jag tror att Evangeliska Fosterlandsstiftelsens starkaste drivkraft i världen är att sprida det goda budskapet till hedningarna. Men det gör de inte genom megachurches eller tungomålstal eller sådär, utan det är ganska överraskande att finna att en prominent medlem i den här organisationen ger ut en bok som The Exodus Case. Den här är nämligen helt fantastisk. Det handlar helt och hållet om första Mosebok, om perioden från Abraham och fram, ja, ett par tusen år från Abraham i den bibliska kronologin. Och i början av boken så säger Lennart Möller så här, att jag är vetenskapsman så jag vet hur man forskar. Och inom vetenskapen så fungerar det så att man håller alla hypoteser för sanna tills de har motbevisats. Mm. Det här låter rätt likt någonting som Karl Popper sa. Alltså det som kallas för falsifikationism. Men det är inte riktigt rätt. Alltså vad Popper sa var att för att en hypotes ska kunna anses vara vetenskaplig så måste den i princip vara möjlig att motbevisa. Han menar inte att vi ska tro på den. Han menar att om vi överhuvudtaget ska bry oss om den så måste den gå att motbevisa. Och vi ska försöka falsifiera våra hypoteser så gott som möjligt. Och om de överlever det och fortfarande inte är motbevisade, att de skulle kunna motbevisas, då kan vi ta dem som vetenskaplig kunskap. Men Lennart Möller han anser att om man inte har motbevisat den så ska man tro på den. Och hans hypotes är att allting som står i första Mosebok är sant. Det är det han går igenom i den här boken. Och då så säger han i början av boken att jag kommer lägga fram det här och så ska vi se om vi kan motbevisa hypotesen. Men efter två sidor så förstår man att det är läsaren som ska motbevisa hypotesen. Lennart Möller, han försöker bara underbygga den. I 300 sidor. Och det är verkligen så här fantastiskt knasiga grejer han tar upp. Han förklarar att jag vet ingenting om arkeologi eller historia eller teologi eller filologi eller någonting. Men det betyder att jag kan komma med ett friskt och oförstört perspektiv på de här frågorna. Och det är bara halsbrytande spekulationer. Det är sådär att varför finns inte Sodom och Gomorra vid Döda havet? Varför har vi inte hittat det? Jo, det beror på att Herren bombarderade dem med svavel. Och på platsen finns kalkberggrund. Och svavel plus kalk är gips. Och det finns faktiskt en gipsformation nedanför Masada-klippan. Så det är alltså platsen för Sodom och Gomorra där genom en kemisk reaktion så har de här städerna förvandlats till gips. Och han åker runt på olika semesterorter längs Röda havet och går på dykskolor. Och så dyker han runt och letar efter faraos armé och hittar grejer, så här, lossfallna bitar av båtmotorer som han anser är rester av faraos stridsvagnar. Och han fiskar upp något koben från botten och ta med sig hem.
som han visar stolt på bild. Att det här är förmodligen från en av hästarna. Och så tar han bilder på korallformationer. De ser ju väldigt kaotiska ut. Och så visar han först bilden på korallformationen som ser helt obegriplig ut, oformlig. Sen så kommer en förtydligande teckning under till där han har ritat på korallformationen hur man kan se liksom ett hästskelett och en stridsvagn och sådär. Alltså, det är väldigt svårt att tro att han menar allvar. Man tror att han skojar när man läser det här. Nej då, han turnerar runt i kristna sammanhang i Sverige ute på landet och håller föreläsningar om det här. Han har varit i USA och varit med på kristen TV och pratat om det här. Och en gång så blev jag uppringd av en man som var lantbrukare i Skåne, tror jag. Och allt eftersom samtalet gick så blev den här mannen mer och mer aggressiv. Och han ville veta hur jag kunde ifrågasätta Lennart Möller. Lennart Möller är ju faktiskt professor. Och sen så började han räkna upp folk som var kristna. Olika kändisar. Vilket tydligen också var argument för att Lennart Möller hade rätt. Och den här listan slutade med att han nämnde en person som heter Annika Österberg som är väldigt känd i Sverige. Hon är nämligen känd för att hon har suttit inne för mord i 20 år i USA. Och det tycker inte jag är någon vidare CV, men det var tydligen också ett argument för att det här var riktigt. Så att den här mannen, han hade hört Lennart Möller och han hade tydligen googlat honom och sett att jag hade kritiserat Lennart Möller. Så att han kände sig föranledd att ringa mig och försöka få mig på bättre tankar. Men jag är rädd att vi skildes som ovänner. Ska se, hur har vi det med tiden? Oj, ja, jag får skynda mig lite grann nu. Jag måste ju hinna förelämpa Tor Heier då. Här har vi Danmarks Dan Brown. Och han är Danmarks Dan Brown i flera avseenden. Erling Hagensen, jag tror att jag skriver fel här. Han är väl inte filmregissör, han är mer tv-producent. Gjort ganska mycket tv. Han gör sån här Discovery Channel-dokumentärer mycket. Och han har gett ut 2 böcker om tempelherrarna. Han menar nämligen att ett för övrigt helt odokumenterat hemligt möte har ägt rum på 1160-talet nere i Clairvaux där cisterciensermunkarna hade sin bas. Där man la upp en storskalig strategi för att kristna hedningarna öster om Östersjön. Alltså balter och vänder och finnar i viss mån. Och den här planen, det var tempelherrarna och det var påven och några till som var med på mötet och bestämde det här. Och de beslöt att bygga kyrkor på Bornholm, den lilla ön i Östersjön. Och så de här kyrkorna skulle bilda ett pentagram med riktning mot Jerusalem. Och så visar han det pentagrammet och då är det ju så att 2 av pentagrammets 5 spetsar ligger i kyrkor. Resten ligger så här stumpastigt ut i sjön. Men, ja. Under ett par av de här kyrkorna bedömer Hågensen, där finns kung Salomos skatt begraven och den heliga graal finns där. Och han är kopplad till Dan Brown på ett ganska speciellt sätt. Det är nämligen så här att Dan Brown skriver ju romaner. Han har varit lite luddig så här, ibland påstått att ja, det här är egentligen sant. Så där. Men alla accepterar på något vis att Dan Brown är en framgångsrik skönlitterär författare. Erling Hågensen däremot, han hävdar att det här är sant. Och han plagierar samma grundtext. 1982 så kom det ut en bok som heter Holy Blood, Holy Grail. Som skriven av 3 brittiska journalister. Och där, jag tror att deras grej var att när man talar om Kristi blod så är det egentligen en annan kroppsvätska man menar. Därför att Jesus skulle ha haft barn med Maria Magdalena. Och hon skall ha flyttat ifrån Palestina och hennes ättlingar blev sedan kungar i Frankrike med rovingerna och sådär. Och gömde också den heliga graal på olika ställen. Och så, ja. Så att långt innan Dan Brown gjorde succé så har Erling Hågensen skrivit böcker på precis samma tema. Delvis tillsammans med en av medförfattarna till Holy Blood, Holy Grail. En man som heter Henry Lincoln. Nu är det lite svårt. Jag tror att Erling Hågensen, han är en sån här kille som vägrar låta sig tas på pulsen i sanningsfrågan.
Därför att när man googlar honom, då hittar man honom på en dansk sajt där man kan hitta keynote speakers och underhållning för konferenser och sådär. Man kan liksom boka stå upp komiker eller Erling Hågensen som pratar om tempeliddarna. Och jag tycker när man ser på bilden här så ser man att den här killen, han vet vad han gör. Alltså han är varken galen eller dum. Han är en tv-man. Men jag tror att han är väl den på senare år den mest omtalade danske författaren i det här sammanhanget. Man kanske inte behöver nämna att han helt saknar arkeologisk utbildning. I likhet med Thor Heyerdahl. Jag ska börja med att prisa Thor Heyerdahl för hans förtjänster. Thor Heyerdahl var en otroligt dynamisk person som var otroligt bra på att skaffa finansiering för sina projekt. Och han gjorde norrmännen stolta över sitt maritima arv. Han satte Norge på kartan. Han var kompis med Kurt Waldheim och alla möjliga storheter. Jag tror han hade 14 hedersdoktorat från olika universitet. Och det är rätt imponerande. Men han hade inte ens bifag i något ämne hemma i Norge. Han har alltså ingen universitetsexamen. Och när man ska sätta en etikett på honom så det är lite svårt att säga vad var Thor Heyerdahls jobb egentligen? Var han marinbiolog? Han hade pluggat marinbiologi. Nej, det kan man inte riktigt säga. Det finns inga forskningspublikationer i marinbiologi på honom. Var han antropolog? Kan man inte heller riktigt säga. Därför att han höll på med etnografisk insamling. Så där pratade väldigt mycket om kultur i Söderhavet och publicerade dem mycket. Men det var inte heller så att han deltog i forskningen. Därför att Thor Heyerdahl i likhet med Bob Lind och Lennart Möller och Erling Hågensen var uttalat akademikerfientlig. Thor Heyerdahl ansåg att vi som håller på med forskning inom det universitetssystemet, vi är väldigt trångsynta och vi har väldigt dålig koll och vi har inte det perspektiv som krävs för att se de stora sammanhangen. Men det finns ett stort sammanhang i allting som Thor Heyerdahl gör in i det sista. Man kan sätta ett ord på det och det är hyperdiffusionism. Alltså, arkeologer är väldigt intresserade av hur idéer sprids. Är det så att det är en tant som uppfinner keramiktillverkning på ett ställe och sen så sprids den kunskapen därifrån? Från det enda tillfället, från den tanten runt jorden. Det kallas diffusion när kunskap sprider sig. Eller är det så att keramiktillverkning är någonting som tanter kan hitta på oberoende av varandra på olika platser genom tiderna? Ja, den allmänt accepterade uppfattningen är att just i frågan om keramik så har det uppfunnits flera gånger oberoende av varandra. Därför att det inte är speciellt svårt att komma på det. Utan jorden befolkas av folk som inte har keramik. De sprider sig över hela planeten. Sen uppfinner de keramik oberoende av varandra på massa olika håll. Men Thor Heyerdahl, han var inte intresserad av någonting så här banalt som keramik, utan han ville veta var civilisationen kom. Han ville veta varifrån alla pyramider kom, varifrån konstbevattningssystemen kom, varifrån tron på gudar kom, varifrån boendet i städer istället för på små bondgårdar kom. Det som brukar kallas för civilisation. Och han hade ett svar på det här, det som vi kallar för hyperdiffusionism. Ett ställe kommer man på allt det här och sen så sprider det sig. Och hans stora grej var ju att bygga båtar och åka med dem fram och tillbaka så här. Och det där är ju som forskningsstrategi lite märkligt. Därför att om jag vill undersöka om någon har kommit ifrån Egypten. Jag tror att Thor Heyerdahl trodde att innovationscentrum var Egypten eller Mesopotamien. Det är väldigt nära de två områdena så man behöver inte vara så noga med det. Han ansåg nog att alltihopa kom därifrån. Om jag vill veta om folk har rört sig från de här innovationscentra utåt, då måste jag väl söka upp ändhållplatserna och leta där. Efter någonting som faktiskt har flyttat på sig från Egypten och Mesopotamien. Men det ansåg inte Thor Heyerdahl. Han ansåg att vad man behövde göra var att visa att det var möjligt att åka båt. Ifrån det här centret. Alltså, man skulle åka vassflotte ifrån Afrika till Amerika. Och där skulle man byta till balsaflotte. Det var ju den enda han började med Kon-Tiki. Skulle man åka västerut ifrån Sydamerika på balsaflotte tills man kom till Polynesien. För så ansåg han att det hade gått till.
Det fanns pyramidliknande anläggningar på Hawaii och sådär som han var intresserad av. Påskön var väldigt intresserad av. Så där höll han på med. Han hade bestämt sig för hur det var och så åkte han båt fram och tillbaka och blev nationalhjälte. Sedermera, alltså redan under hans livstid, så visade ju genetikerna att folk i hela Stilla havsområdet har kommit ifrån Sydostasien. Det är väldigt tydligt i genetiken hur de har rört sig från väster och österut, inte tvärtom. Sen har genetikerna också visat att polynesier har fortsatt österut till Sydamerika, därför att det finns genetiska likheter mellan höns i Chile och i Polynesien. Så att de har alltså fortsatt från Sydostasien österut, koloniserat Polynesien och till sist landat i Sydamerika utan pyramider, utan konstbevattning, utan skriftspråk, allting sånt där. De är helt ociviliserade då. Men det var ingenting som han var intresserad av, hur det var med hönsen. Och han är ju den perfekta norska nationalhjälten. Var är hans museum? Jo, Kon-Tiki-museet befinner sig 200 meter ifrån vikingskipshuset på Bygdøya här i Oslo. Det är helt fantastiskt. Alltså ni har ert vikingaförflutna i ett hus och sen så kan man gå en liten kort sväng så kommer man till det storslagna 1900-talsarvet med den sentida vikingen Thor Heyerdahl. Så det tycker jag är ganska fantastiskt. Men som jag sa inledningsvis så är Thor Heyerdahl en fantastisk person. Han kommer gå till historien mycket mer än någon svensk arkeolog någonsin kommer att göra. Men jag tror att vare sig mina norska kollegor, arkeologerna eller för den delen svenska arkeologer kommer att ha anledning att citera Thor Heyerdahls arbeten framgent. Jag vet att det finns ett väldigt starkt motstånd mot hans arbeten inom den norska arkeologkåren. Och det var väldigt kontroversiellt. Alltså när norska arkeologer skriver om Thor Heyerdahl, då är de alltid 8 stycken. Det är aldrig en enda person. Och det beror lite grann på hur Thor Heyerdahl arbetar också. För att han hade ett suveränt förakt för ämnesgränserna. Alla typer av iakttagelser som han tyckte stödde hans teori drog han in. Så om man ska kritisera ett arbete av Thor Heyerdahl, då måste man nästan vara 8 stycken. Och så är det förstås safety numbers då, att man... Jag vet inte vad som är värst, att tala illa om Snåsamannen eller Thor Heyerdahl. Mm. Men de spelar absolut i samma division. En liten biopplysning där. Ja. Vi hade en gång en artikel av en norsk arkeolog som var kritisk till någon av Thor Heyerdahl skrevet. Det var en nordlig arkeolog. Ja, då fick vi brev från Thor Heyerdahls advokat. Jaha, ja. Jo då, det kan jag livligt föreställa mig. Det finns de som hävdar att Thor Heyerdahl blev utnyttjad av elaka människor på sin ålders höst. Att de böcker som han gav ut sist, Jakten på Oden och I Fröjas fotspår och sådär. Att de här böckerna kan man inte bedöma Thor Heyerdahl utifrån. Att det liksom är en åldrad forskare som rycks med av icke-skrupulösa förlagsmän så där, liksom, för att publicera dumheter. Men så vitt jag kan bedöma så är det genomgående samma kvalitet på tänkandet från 30-talet och framåt i Thor Heyerdahls arbeten. Och det är också samma bakomliggande teori, därför att det sista som Thor Heyerdahl jobbade med var tanken att asarna, alltså de hedniska nordiska gudarna, egentligen var riktiga människor som hade kommit resande ifrån Turkiet upp till Skandinavien och fört med sig civilisationen. Så det är egentligen bara samma och båtåkande civilisatoriska hjältar som åker åt ett annat håll. Alltså de åker inte västerut, de åker inte öster, de åker norrut. Och det han och hans medförfattare gjorde var att de hävdade att Snorre Sturlason hade precis rätt i allt han sa. Snorre, han var ju kristen och var tvungen att förklara varför han skriver om de hedniska gudarna utan att för den skulle uppfattas som hedning. Och han använde ett väldigt vanligt grepp i den medeltida litteraturen som kallas euhemerism. Där man säger att ja, alltså de här historierna om gudarna, de hedniska gudarna, de är intressanta, men egentligen så var de vanliga människor som reste runt i världen. Och det var precis det som Thor Heyerdahl var mest intresserad av. Han trodde ju att även inka-indianernas solgud Kon-Tiki var en människa som hade kommit åkande. En del har beskyllt Thor Heyerdahl för att vara rasist, därför att han föreställde sig att de här civilisatoriska rörelserna, det var blonda, ljuslockiga vikingatyper som reste.
Men jag vet inte riktigt om det är rättvist. Alltså han hade ganska sympatiska politiska åsikter. Han var mycket för internationalism. Och han valde ut folk till sina expeditioner så att det skulle bli en bra blandning på hudfärgerna och sådär. Så att jag tror att Thor Heyerdahl, han upplevde att det här med de blonda, ljusskäggiga civilisationsheroerna eller hjältarna, det var mer ett tråkigt empiriskt faktum som han var tvungen att förhålla sig till. Det var inte så att han kände att han var tvungen att propagera för den uppfattningen. Så att, man kan kritisera Thor Heyerdahl för många saker, men jag tror inte att man ska kalla honom en rasist. Och nu så tror jag att jag pratar för länge, så nu kanske vi inte hinner med några frågor, men jag tackar så mycket för uppmärksamheten i alla fall.